Hej, jag heter Molly och jag är född i Stockholm. Jag är 19 år. Jag älskar havgrynsgröt och jag är med i Melodifestivalen i år. Min låt heter I'll Be Fine och handlar om kärlekshistoria i grunden. Men handlar också om att man ska vara stark och resa sig. Jag har vuxit upp i en musikerfamilj, så min koppling till musiken har alltid varit väldigt stark. Och det är något jag har vuxit upp med liksom. Mina fans betyder ju allt. Jag ser så otroligt mycket fram emot att få visa vad jag har gjort de här närmaste 3 åren liksom, och senaste år. Och få sjunga för er. Jag kollar min mobil extremt många gånger om dagen. Idag har jag gjort det säkert 200 gånger. Eller 100. När skrattar jag ordentligt senast? Jag skrattade nog ordentligt för kanske en kvart sedan, när jag insåg att jag hade sagt massa konstiga grejer på en intervju. Jag är astaggad! Alltså, så taggad jag. Jag kommer ladda upp med massa chips, godis och cola. Inte mello. Nej, jag kommer faktiskt träna mycket. Helt tvärtom kommer jag. Jag kommer träna, öva och fokusera.